ho, i stugan. God jul. Och några snälla hundar här tyst. Vad har vi i säcken? Tyst! Vad har vi? Vad har vi i säcken? Tyst! Tyst! Vad har vi? En till säck. Vad har vi med i säcken till hundarna? Vi har en matskål! Skål till hundarna! Där matskål! Den är tom. Men då så. Ja, vad har vi med till hundarna? Ja, får jag med mig en skinkbit till snälla hundarna. Snälla hundarna. Skinkbit. En till dig, lika stor till dig.